Välkomna till G-Mans Guitar Fix och Mods, del 8. Nu ska vi prata om något roligare. Mikrofonbyte. Jag har äntligen fått lite detaljer som jag har beställt. Frågan här som jag ställde mig i och med att jag sysslar med det här med bra ljud till billiga pengar. Går det att beställa gitarrmickar ifrån Kina och verkligen få bra grejer? Som sagt, det här är ju originalmickar och säkerligen det absolut billigaste som bara går att få tag på, men fortfarande faktiskt låter helt okej. Men jag ville uppgradera den för jag tycker om den här gitarren. Så jag beställde rätt så high-end bra mikrofoner enligt specifikationerna. All nickel, magneter och kopparlinningar och lite annat. Och jag vill ju även ha lipstick single coil, och det betyder att det ser ut som en telecaster mic i fronten. Vad jag däremot inte visste om, det är att telecaster micen, halsmicken, den är mindre. Så den kan jag inte alls ha den. Sen vill jag ju ha en humbucker med högre ohmtal. Den här originalen har 8,6 ohm, vilket gör den till en ganska snäll mikrofon. Det är inte mycket dist. Den här var ratad till 11,2 ohm. Vilket inte är absolut inte värsting. Men det skulle vara bra kvalitet. Och jag betalade med frakt 560 kronor. Och det är inte farligt för två mikrofoner. Med bra magneter och allt det här. Så jag fick de här häromdagen. Och börja mäta lite ohm. Och single coil micken, telecaster stilen då, den skulle ju vara på 5 ohm, för den ska ju vara lite snäll. Den låg på 11,2 ohm. Och den här då som skulle vara lite elakare, den ligger på 6,8 ohm. Okej. Okay. Inte riktigt vad jag hoppas på. Men vad som är bra, det här, jag beställer allting ifrån Light in the Box. Och de sköter, och varför jag gör det är bara för att jag har handlat mycket av dem och de sköter alla ärenden jäkligt bra. Så Light in the Box har bra grejer och jag har beställt mer, så det kommer jag också att göra en genomgång av bara för att se, okej, vad är det? Går det ens? För det är jättebra pengar. Men i varje fall, vi ska byta den där idag ändå och sätta in i stallposition. Även fast det står ett stort N på den, vilket antyder att det är neck, halsmick. Den är masterbuilt. Jo, jag tackar. Det låter bra. Men det är ställbara magneter på den. Och det gör att man faktiskt kan få den lite grann efter radien, efter halsen. Så det är rätt så bra. Man får en jämnare ton. Men originalmicken låter ju i stallposition. Så här. Och det låter helt normalt. Men den har ju ingen dist i sig sådär, den är ju inte speciellt elak. Och som sagt, disten är ju lite... lite snällare. Yeah.
riktigt råa ljudet. Nu är inte den här gitarren egentligen tänkt för att vara. Det har jag igen på väg in där. Det ska bli mycket råare, tyngre ljud. Men den är som sagt på väg in. Och sen håller jag på att experimentera med en drop detuning. Stänga av. Ska försöka lära mig att redigera. Så att den där micken. Så nu ska den här gitarren plockas isär. Löda dit den här mikrofonen. Men det slipper ni att se. Gudskelov. Så att jag kommer tillbaka när det är gjort. Så ska vi testa om det är någon skillnad. Och så ska vi inte snubbla på dig. Okej, då är vi tillbaka. Så får vi se som sagt om jag lyckas med redigeringen av det här. Men man måste lära sig. Då har jag alltså bytt ut stallmicken mot den här. Och som sagt, den här har ju lägre ohm. Så det är den billiga Kina-grejen som satt på. Så att jag räknar inte med att det ska bli mer dist i det hela. Jag hoppas att det ska bli lite mer renare ljud, för det har varit lite grumligt med den här billiga när man har spelat, speciellt på nedstämd E-stäng till D. Då ska vi se. Thank you.
definitivt att den plockar isär tonerna på ett bättre sätt än den här billiga. Det gör den faktiskt. Bara frågan, är det värt att lägga ner 500 spänn om jag nu ändå har lite effektpedaler emellan och beställa? Jag skulle vilja säga nej. Det är så liten skillnad när jag ändå har effektpedaler. Nu kanske det hade blivit jätteskillnad om jag har en Marshall-förstärkare eller någonting annat. Men då har jag pengar till att köpa mycket bättre grejer. Nu handlar det ju om att få bättre ljud till billiga pengar. Och som sagt, jag har ju beställt från Lightning the Box. För de har alltid haft jättebra kundtjänst och det funkar. Och i och med att det har varit fel ohmtal på det här, det skulle vara 11,2. Så om de löste det, då är det att jag fick 50% på mitt nästa köp. De halverar kostnaden plus att jag får behålla det. Så det passade mig. Nu kanske inte det passar någon annan. Men det passade mig eftersom jag ska beställa mer Telecaster-grejer. För att jag tänker göra med ett kit. Ett gitarrkit. Jag ska bygga med en Telecaster. Och då ska jag ju ha den här halsmikrofonen på 11,2 ohm. Det ska vara 5. Så det ska bli jätteintressant att se hur det låter. Men i varje fall, jag måste nog säga att uppgradera sin billiga Kina-gitarr med andra mikrofoner, om jag har effektboxar. Herregud, det är inte värt det. Det måste vara min conclusion till hela min sammanställning, att det är inte värt det. Då är det bättre att lägga pengarna på strängar eller en box eller pedal. Eller någonting sånt där, faktiskt. Då var det slut på del 8. Del 9 kommer nog väldigt snart här. Och det är bara för att nu håller jag på med bandjusteringen på min California-modell. Och lackningen har kommit en bra bit med. Men det tar ju så otroligt tid att lacka. Det ska torka innan man kan slipa och ha. Så det tar massor med tid. Så att är det nu så att ni gillar det här ni ser igen, tryck på like, tryck på prenumerera, stöd mig i min kamp mot alla dyra saker som givetvis går att köpa, utan här handlar det ju om att billigt och få det att låta bra och ha kul samtidigt för väldigt låga pengar. Så jag önskar er en god lördagkväll och tack för mig, hej!